Bilderna på djuren i farmen väcker känslor, tvingas säga som det är. Bondeexperten Hans Vincent om behandlingen av djuren på farmen, efter alla frågor. Nya säsongen av Farmen är i full gång och ett gäng svenskar har återigen samlats på en gård för att testa på ett omodernt bondeliv, samtidigt som de tvingas samsas och ta hand om djuren. Sedan några år tillbaka är det Anna Brolin som rattar skutan. I rollen som programledare ser hon till att bönderna sköter sina uppgifter och att tävlingarna går rätt till. Men experten heter Hans Vincent. Det är han som har mest kunskap när det kommer till bondelivet och han som vet hur det verkligen är att driva ett arbete på en bondgård. Tittarnas oro för djuren. På gården har deltagarna fått sällskap av hästar, höns och kor. Några som de är lite extra glada över är kossorna Kerstin och Rosa, som kan producera trevlig mjölk. Men att hantera ett par busiga kor är ingen lätt uppgift, speciellt inte om man aldrig har handskats med djur tidigare, och kossorna har både försökt springa in i skogen och hoppa över staketet. Eftersom det handlar om djur är det också extra känsligt. Varje säsong är det flera av tittarna som vill säkerställa så att djuren verkligen mår bra på gården, och nu har frågan lyfts upp igen. Hans Vincent om situationen. Experten Hans Vincent är dock på det klara med att djuren mår bra, men att det kan ta viss tid att anpassa sig till något nytt och att det är därför som kossorna beter sig lite extra busigt. Jo, de mår nog bra. I början där när de klättrade över staketet så var de ju lite stressade för att de hade kommit till något nytt, säger Hans Vincent till Hänt. Däremot är han inte helt nöjd med scenerna som utspelade sig i torsdagens avsnitt, då deltagaren Tim Mäklin sprang efter en flyende Kerstin. Sen kanske det inte var det smartaste att springa direkt efter kon. Utan man kanske skulle ha sprungit och tagit en liten omväg och motat den istället. Men till slut lockade de ju in henne så det funkade ju, säger Vincent.